5. Nu. Och så lägger vi ut balken. Nu. Starta VB. Nu. Mixa till VB. I kväll, exklusiv intervju med superstjärnan Bette Midler. Miljonerna har de kvar, men makarna har lämnat dem. Hollywoodfruarna. För några år sedan var han punk. Möt dalmasen som älskar sina miljarder. Programledare Stina Dabrowski. Välkommen. I kväll så tänkte jag vara kulturell och börja med poesi. Pungen är ju full av saft. Långt och stadigt är mitt skaft. Med spetsen kan man skära glas och sätta flickor i extas. Ja, det där var alltså Sixten Landby som läste sin egen dikt. Och vi ska också snart träffa hans bror Kurt. Det blir fler gubbar i det här programmet. Till exempel Lasse Tenander. Blir du förnärmad om jag kallar dig för gubbrockare? Inte ett dugg. Visserligen är jag bara 27, men jag känner mig som 45. Det gör jag. Alltså, gör det. Ja, det gör jag. Alltså. Men det är inne med gubbar. Jätteinne. Ja. Bevisa att du rockar ändå. Just, just. Över bron in mot stan, hem till söder i skymningen. Alla ljus, alla ljud, alla dessa dofter igen. Du höll mig hårt en gång och sa till mig: här vill jag bo, här vill jag leva med dig. Den här stan har en egen själ, inte för stor men ändå tillräckligt stor för oss två. Och visa hem igen, ge mig hopp, ge mig tro. Jag kommer hem igen, ge mig kärlek och ro. Ta mig hem igen, gitar eldarna brann. Och lysa, lysa, tänk om vi vågar tro på varann. Lysa, lysa, vi kan. Gå förbi Katarina, bara murar och aska kvar. Ser en kvinna lägga blommor på Cornelis grav. Från vita bergens topp syns hela vår jord. Här finns folk och rövare och tång utan skor. Går till kvarnen när det blir kväll. Det var här vi jämt satt medan dagen gick mot natt. Så visa hem igen, ge mig hopp, ge mig tro. Jag kommer hem igen, ge mig kärlek och ro. Ta mig hem igen, där eldarna brann. Och visa, visa, tänk om vi vågar tro på varann. Visa, visa, vi kan. Ge mig hopp, ge mig tro. Jag kommer hem igen. Ge mig kärlek och ro. Ta mig hem igen. Dit där eldarna brann. Och stiga hem igen. Ge mig hopp, ge mig tro. Jag kommer hem igen. Ge mig kärlek och ro. Ta mig hem igen. Dit där eldarna brann. Och Stina, Stina, tänk om vi vågar tro på varann. Stina, Stina, vi kan. Det var en kupp, det var en kupp. Jag kommer av mig.
Rika människor, de brukar ju aldrig säga att det är det här med att tjäna pengar som driver dem, utan det brukar alltid låta mycket tjusigare. Det är att hitta nya utmaningar, att göra nytta i samhället och andra såna här fina saker. Men det finns en person som faktiskt inte sticker under stol med att det är pengarna, själva rikedomen som han är ute efter. Och det är Lars-Erik Magnusson. Han är inte så känd i Sverige, desto mera känd utomlands. För några år sedan så åkte han till Amsterdam. Han ägde ingenting, men han lånade pengar, köpte ett antal fastigheter och tjänade 50 miljoner kronor på ett bräde. Idag, eller sen snurrade det på, och idag så är han faktiskt miljardär. Jag har alltid varit fascinerad av folk som har tjänat pengar. Och bland annat så såg jag en film i min hemstad Ludvika. Där man såg då hur, det var en amerikansk film, hur rika människor levde och hade det dagligen ungefär. Och jag sa så till min kompis när jag gick därifrån att så det ska jag också höra en dag. Det är för att man vill göra revansch för att man hade det fattigt när man var liten eller något sånt där. Absolut. Det är alltid så, om en människa har missat någonting i livet under sin ungdom och sin uppväxttid, så vill man alltid ha revansch på det man har missat. Jag missade att ha en hög materiell standard. Det finns människor som kanske missar någonting annat och då vill de ha revansch på det. Jag missar en hög materiell standard. Och det är någonting som sitter i fortfarande, att man vill komma upp och få revansch på det. Så det är just standarden. Det var inte så att du var mobbad i skolan eller något sånt där? Nej, till viss del var det. För på 60-talet var det i princip skottpengar på alla jordbrukare i Sverige. Och det betyder att man blev retad många gånger därför att man var lantbrukarson och så vidare. Det hände, jag vet att jag fick bland annat inte åka i skolbilen där, för de knuffade ut med mina kompisar bara för att jag var lantbrukare så. Vissa dagar kanske man tyckte att det inte var så trevligt, va? Men det är ingenting som sitter i idag, utan det är mer att jag hade var uppväxt under en låg materiell stand och den vill jag ha revansch på idag. Men det måste ändå göra en viss tillfredsställelse att de killarna som knuffade ur dig i skolskjutsen ser dig just nu. Ja, precis. Självklart. Nästan alla vill bli rika, men i Sverige tycker jag det är så att de som är rika, de vill inte gärna visa det. Det är möjligt att det är så. Jag har alltid haft ambitionen att vilja bli rik. Och nu när jag har tjänat så pass mycket pengar som jag kan kalla mig att jag är rik, så har jag, varför skulle jag inte säga att jag är det? Och varför skulle jag skämmas för det? Jag skäms inte alls för det. Jag skulle skämmas mer för att misslyckas i mitt liv än att lyckas. Var du inte rädd nu när jag skulle komma, när du vet hur det är i Sverige och svensk tv och sådär, att jag skulle göra ett sånt här reportage om den här rika lättingen som bara sitter här och hovar in stålar och inte gör rätt för sig? Jag håller inte med, jag gör rätt för mig att göra. Jag lever helt inom den lag som finns i Holland. Jag har inte gjort några som helst överträd. Jag har sett hela tiden till att jag har de bästa och skickligaste advokater och även skatterådgivare som ser till exakt att ingenting är fel. Och jag har ingenting att vara rädd för. Du investerar ju i väldigt prestigefyllda fastigheter ofta. Du äger till exempel privat postkontoret här i Amsterdam som ju är en fantastisk, legendarisk byggnad kan man väl säga. Och du tänker bygga ett hus som är långt, långt mycket högre än vad något annat hus är här i Holland. Har du inte drabbats av storhetsvansinne? Nej, har jag inte. Postkontoret kunde jag köpa här 1988, bara 2 år sedan, för 25 miljoner svenska kronor. Den byggnaden är idag värd ungefär 350 miljoner svenska kronor. Precis som den står. Ungefär 100 miljoner florin.
Jag har redan skrivit kontrakt som ger mer hyra per år och jag har 30% av byggnaden uthyrd än vad jag gav för byggnaden. Och det har ingenting att göra med storhetsvansinne, det har att göra med att göra en bra affär. Hade du något konkret mål så där att jag ska tjäna 1 miljon eller jag ska tjäna 1 miljard eller något sånt? Ja, jag hade ett konkret mål när jag mäklade för militärtjänstgöring i Falun 1975 och runt 21 år. Och då bestämde jag för att jag ska åtminstone vara miljonär när jag fyller 30 år. Det var en jättestor besvikelse när jag fyllde 30 år, därför jag var nästan till konkurs när jag var 30 år. Så att, och det gjorde till att jag var så otroligt, jag var helt enkelt förbannad. Jag var inte förbannad på Sverige, jag var inte förbannad på svenska skatter. Och jag var inte förbannad på någon utan mina medmänniskor. Utan jag var enbart förbannad på mig själv, för det var jag som hade gjort fel. Och jag var inte avundsjuk på någon heller. Och som hade tjänat jättemycket pengar. För början på 80-talet, då läste man varje dag i tidningen att det var, de hade tjänat 100 miljoner på börsen i Stockholm. Han hade tjänat 500 miljoner på börsaktier. Jag aldrig varit avundsjuk på folk som har tjänat pengar, utan snarare har sett upp till dem och sagt till mig själv att om de kan tjäna så här mycket pengar, vad fan kan inte jag tjäna så här mycket pengar? Jag måste också försöka kunna göra det. Jag tänker på, du växte ju upp på en bondgård där det ständigt var liv och rörelse, massor med folk hela tiden, massor med djur. Och som du lever nu så är det precis tvärtom. Ja, exakt. Jag tror att när man växer upp på en bondgård, det är omöjligt att ha en ren och, ska man säga, väldigt pedantisk miljö. Och det har satt vissa spår i mig. Jag blev precis tvärtom. Jag vill ha en väldigt ren och pedantisk miljö. Och jag är otroligt pedantisk, vilket också de som jobbar med mig ibland vi irriterar på, därför att jag vill ha absolut perfekt. Va? Och även min fru. Och jag kan inte hjälpa det. Ibland har jag riktiga argument om det här, men jag kan helt enkelt inte hjälpa det. Det sitter inne i mig och kommer aldrig kunna gå ifrån det. Hur gör du, har jag tänkt på, med dina föräldrar och du har 4 syskon? Delar du med dig? Jag kan inte säga att jag delar med mig med pengar, för jag anser att det är ingen anledning, för att mina syskon och mina föräldrar klarar sig själva. Och de har aldrig krävt det heller. Jag delar med mig på det viset att när jag är där och träffar dem och så vidare, så försöker jag vara så generös jag kan mot mina föräldrar. Min mor fyllde 60 år, så flög jag upp till Ludvika och flög henne ner till franska rivieran med ett jetplan och bjöd henne på 2 dagar där nere, som hon aldrig hade varit. Och hon har jobbat hela sitt liv och varit i jordbruk och så vidare, så det var för henne en enorm upplevelse naturligtvis. Så att det är saker och ting som jag vet det. Försöker vara ganska generös. Jag tror att ge pengar och sånt, det kan man inte börja med, för att då ska alla ha det. Thank you.
Hjälpa mig att hålla koll på vad det är som händer. Vad är det som händer? Jo, Stina, vi har kommit på att alla ska bli gamla. Mm. Jag också. Ja, visst. Ja, men det är så här, att i framtiden kommer det bli så många gamla. Ja, visst, eftersom alla rättar sig efter majoriteten så kommer det dessutom att bli inne att vara gammal. Ju äldre, ja, desto bättre. Nej, rynkigt blir rätt. Rynkigt blir rätt. Och det här är, ja, men det här är helt logiskt, för 40-talisterna är ju så många idag och de kommer naturligtvis att vara lika många även i framtiden. Fast då är de 80 eller 90, för vi lever ju längre och längre. Mm. Jag menar, jätteproppen Orvar kommer bli en enda stor blodpropp. Ja, vi tänkte detta jättegäng pensionärer. De kommer att ta över hela samhället. Politikerna kommer att tävla om att höja deras pensioner. Barnbidragen blir barnbarnbidrag med farmorstillägg. Hålfotsinlägg. Alla kommer vilja ha hålfotsinlägg, tror jag. Löständer. Läckra lösgommar i olika kulörer. Det kommer att bli hetaste som finns. Konstgjorda tänder är ändå mycket snyggare. NK kommer att stänga leksaksavdelningen och öppna en speciell våning för nattkärl i olika modeller. Sen kommer säkert alla sexiga stödstrumpor, förstår du. Och ingen kommer att skryta om att man... Nej, visst. Och ingen kommer att skryta om att de har sprungit Stockholm Marathon längre. Den nya tidens statussymbol nummer ett, det blir att ha brutit lårbenshalsen. Aftonbladets söndagsbilaga kommer inte ha reportage om orgasmer längre. De kommer handla om åderbrock. Expressen sätter getningar på olika käppar. Och när man ska ut och ragga, då går man inte på krogen längre. Nej, man pallar sig iväg till närmsta servicehus. Där blir det raj. Och glöm Oro på hans frisyrer. Alla kommer vilja se ut som Lennart Hyland på huvudet. Inte en tuss. Ja, det... ja, men de gamla kommer alltså sätta trenderna. Och de unga kommer att följa efter. Och vi har faktiskt gjort en film om det här som visar hur livet blir när det börjar vid 80. I reach a positive vibe, a way of life is how I'm living. So get hyped to the rhythm. KLF is the crew, you hear, yeah. Design a bomb, I just won't fear. Back to react, enough is enough. Let me ask you a question. What time is love? What time is love?
En dam som inte är så gammal men som är rätt häftig ändå, det är Bette Midler. Hon är faktiskt den enda kvinnliga filmstjärnan vars filmer alltid går med vinst, åtminstone har hon gjort det hittills. Och det är hennes förtjänst att Walt Disneys filmbolag inte har gått i konkurs än. Men hon säger att hon har börjat ta det lite lugnare nu, och det beror förstås på det gamla vanliga, nämligen att hon har gift sig och fått barn. Och då har förstås Bette Midler, som alla vi andra, dubbelarbetande mödrar, de här vanliga svårigheterna med att få det här med familj och jobb och gå ihop. I don't find it a problem at all. I find it a great relief and a surprise, because I didn't think for most of my life. Most of my life, because I started when I was 19 and now I'm 44, so most of my life I've been working in show business in one way or another. And for most of my life I thought there was nothing else. And that now I discover that there's something else that's infinitely more interesting and more fun. So it's a relief to me, because it's so new and so fresh. But still, you have the kind of job that you have to put your soul into and you really have to go for it. No, you don't. Not if you're a professional. If you're a professional, it comes a little easier to you. You don't have to struggle. The struggle is really not so great anymore. No, and people who carry on as though it were life and death are, I think it's a lot of posing. I find it really irritating. That's great to hear. So you're kind of just doing it with your left hand, movies and records and things. Well, that's why they call it acting. You know, that's why you get paid these ridiculous sums, because you know how to do it. Yes, I'm amazed that you actually said your age, because I just returned from Los Angeles, and I found many strange things there. One of them was that Joan Collins is younger than us. Oh yes, actually, that was exactly what I was going to say, because everybody that I met was so, you know, lifted. Uh-huh. I mean, I looked like kind of 100 years compared to them. What do you think about all this? Oh, I think it's hilarious. I think it's really funny. It's a strange town, and people are consumed with that. Well, they don't have anything better to do. There's a lot of money there, and a lot of those women are married to very rich men who like to have a beautiful woman on their arm, and if they don't have a beautiful woman on their arm, they throw the old one out and get a brand new one. Sort of the disposable mentality. It's fairly pathetic, but on the other hand, it's pretty hilarious too. As long as you don't get caught up in it. I'm not caught up in that. I'm not really interested in it. From a distance, the world looks blue and green, and the snow-capped mountains white. From a distance, the ocean meets the stream, and the eagle takes to flight. From a distance there is harmony, and it echoes through the land. It's the It's the voice of every man. From a distance, we all have enough, and no one is in need. And there are no guns, no bombs, and no I would kill to see, come to Sweden. I would love to come to Sweden. You know, I have a Mediterranean house, a Spanish house, an imitation Spanish house that I turned into a Swedish farmhouse, because I was so in love with those Carl Larsson domestic paintings.
So I have an attachment to the light and the idea of Swedish home life. It's probably a false idea, probably. But I have it anyway, and I often think that it would be the best place to go. Mm-hmm. Yeah. They actually told me you have to speak about the record and the films. You mustn't speak about serious things. Why not? These are the Swedes. They are the most serious people on earth. How much gloomier could you get? I once went to a Swedish you're going to be so mad at me. I once went to an exhibition of Swedish art. I was in England. I was in London. My husband and I had just we were on our honeymoon probably, and there was an exhibition of Swedish art, and I thought it was going to be, and it said Swedish domestic paintings. And when I thought Swedish domestic paintings, I thought that was going to be, you know, my usual Carl Larsson, kind of Norman Rockwell, happy, you know, sweet families with beautiful settings. So we go to this exhibition, and it's mostly gray and black paintings. And there are people people lying in the street drunk, and and harvests of people laying in haystacks like this. And I thought, well, that's sort of like not a very happy picture of Swedish domestic life. And there was not, in fact, there wasn't one single picture in the whole exhibition of, you know, like merrymaking, like what you think of European merrymaking, not one. So I was a little disappointed. Mm-hmm. So what is she going to be, do you think? She wants to be a big mama. Yeah. That's what she said. We thought she was going to say, I want to be a big star. But she said, I want to be a big mama. Yeah. And she wants to have four children. No, 10 children. She wants to have 10 children. Yeah. Great kid. Really happy. She wakes up smiling and goes to bed smiling, too. So we really feel that we're lucky. The same as you? Well, I'm not like that. I get up and say, oh, another horrible day in Los Angeles. She gets up and says, I'm happy. I'm going to be happy all day. Isn't that the greatest? It gives you hope, you know. It really gives you hope. And it's the hope of hopes. It's the love of loves. It's the heart of every man. It's the Nog sjunger hon gudomligt. Hon sjunger faktiskt om Gud. Hon sa att hon har blivit lite religiös. Ja, Göran och Kalle, de säger ju att det är gamlingarna som håller på att ta över. Så då får väl jag passa mig då så att inte de här två tar över min plats i studion. Det var en tråkig vignett. Tycker du? Ja. Men hur skulle du vilja att den såg ut istället då? Ja, titta, här ska du få se. Na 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 arbilambo na arbilambo na arbilambo na na arbilambo na. Inte så dum, eller hur? Nej då. Men jag tror nog att vi behöver något mer dramatiskt och engagerande. Du menar en Kalspadelängd? Ja. Jag har gjort en film om Kalspadelängden. Ja, den är bra. Men jag tror ändå att vi måste åka och träffa någon som kan visa dig hur man gör film på riktigt. Ja.
Jaså, vi ska till filmhuset. Nej, vi ska till Ingmar Bergmans tält. Ingmar Bergmans tält? Varför sitter han här ute? Varför är han inte inne i filmhuset? Han gjorde för dyra filmer. De hade inte råd att ha kvar honom där inne. In med den. Ja, där sitter han. Hur är det, Ingmar? Hur kändes det för dig att flytta hit ut till tältet? Det var jobbigt i början. Det var hemskt jobbigt. De första åren var katastrofala. Men vi kom hit för att fråga dig hur man gör film. Hur jobbar ni? Hur ser en arbetsdag ut? Vi äter lunch prick klockan 12. Vi tar eftermiddagskaffe prick klockan. Lunch och eftermiddagskaffe? Gör ni ingenting annat än äter och dricker? Det är ju roligt. Det håller jag med om. Vad tycker du förresten om kallspadelängd? Det tycker jag är någonting av det underbaraste. Nog pratat om längder och luncher. Vi kom hit för att Nils skulle lära sig hur man gör film. Ja, hur gör man? Två saker ska du lära dig som regissör. Jaså, vilka då? Det ena är att hålla käften och det andra är att... Tyst, Ingmar. Men det är skojigt. Det på något vi går sätt till tv-huset. Jag vill visa dem min Karl Spadel-film. Okej då. Så... Är Stina här inne? Nej, hon är i studion. Det är Göran som är här inne. Jaha. Hej Göran. Jag är Nils. Och här är Ulf. Välkomna till magasinet. Tack. Nils har med sig en film han skulle vilja visa. Gå och sätta bland de andra så släcker jag här. Jaha, då startar jag projektorn. Titta bara, vad mycket deg. Så där ja, och nu blir det kaffe vi. Nå, vad säger ni om den? Ja. Vi är några stycken som har hållit oss vakna och bland dem så finns kritiken Mats Jellefelt. Ja, och vad tycker ni då? Du till exempel, Mats. Så, frågan är om underhållning då behöver vara så här usel. Usel? Men vad tycker ni man ska göra film om? Man kan göra en film om knark. Det är mycket bra. Man kan göra en film om homosexualitet. Det är också mycket bra. Stöld, otrohet... Kom Nils, det här behöver vi inte lyssna på. En som knarkar, en Nej, som är otrogen, två som är otrogna, en som är homosexuell. Jag tror i alla fall att Stina tyckte om min film. Ja, säkert. Ja då. För en tid sedan så fick jag höra talas om en länkrörelse för kvinnor som har varit gifta med filmstjärnor i Hollywood. Och först så tyckte jag att det lät sådär lite patetiskt, för visserligen är det ju alltid ett helvete att skiljas. Men är det några som borde klara sig någorlunda så är det väl de som får ett antal miljoner vid skilsmässan. Men verkligheten är alltid mer komplicerad än man tror. Hemma hos Sandy Nimoy, hon har varit gift med den här Leonard Nimoy som spelar i Star Trek. Hemma hos henne så träffas en gång i månaden ett antal före detta Hollywoodfruar. Och de träffas där för att prata av sig lite grann och för att stötta varann. De kallar sig för ladies och en av dem är Lynn Landon. Life after divorce is eventually sane. Right. Does that imply that sometimes it's insane? Absolutely. In the beginning, I'd say totally bonkers. Because your thinking is certainly isn't something that you call stable. Did you change your view of life after the divorce? I'm sure of it. In what way? Well, mainly that I made Michael my God. And he's not God. There's only one God, okay? And you start looking at, my focus was so on Michael that I probably didn't see a lot of other things. My relationship even with my children is better now. In this group of women, have all the men left for younger women? Yeah, we keep waiting for somebody to come in and say their husbands ran off with an older woman. most of the time, yes, they have been younger women. Mm-hmm. It seems to me that here in Los Angeles, you have to be, if you're a woman, you have to be young and beautiful.
Otherwise, you have got no chance. Yes, yes, I think that, that unfortunately, so much is put on youth and beauty. I mean, everybody wants to look the best they can look, you know, for whatever age you are. But so much of the media and the shows and everything, you know, revolves around those things that it's even worrisome for our children to grow up with ideals like that, because they're totally wrong. What have you done as an individual in this respect? Just to tell my children to be the best that they can be. And they're going to fail in life, too, at a lot of things. But that's okay. När Sandy Nimoys man, Leonard Nimoy, ni vet den här Dr. Spock i Star Trek, när han lämnade henne för ett par år sedan, då flyttade ladiesväninnan Sherry Spillane helt enkelt in hos Sandy för att stötta henne. I always weighed about 95 pounds, which I had stopped eating. I was shaking. I was on medication. I could barely drive myself anywhere. And I didn't think that life held anything for me at all. I thought that was the end of my life. What is the biggest difference from the life you led before divorce and after? Well, I don't have my companion. I don't have... There's no longer that person that I slept with for 30 years who loved me. I mean, also, I'm not a couple. And being a single person in society in this country is not very easy for women, for middle-aged women. You're not invited. You don't have a big social life. You're not invited to dinner parties. You're not... you're not included anymore. You're almost a non-person. So you have to make your own social life like you did as a teenager, and then you've got to start dating again. That's not easy. I mean, I hadn't dated for a long time. How do you feel now when you see him going to Academy Awards party and things like that? I don't watch the Academy Awards, and I try not to read about it. I still have a lot of pain about it. And what has ladies done for you? It's opened me up to the possibility of new things. It's given me wonderful new friends who don't care whether who my husband is or was. It's given me people I can call in the middle of the night and cry to, even now. They're like a cheer group, you know? It's like, come on, and we have fun. They made me laugh. I didn't laugh for a year and a half. I couldn't laugh. Your experiences are so very different. Yes. And still, what can you do for each other? I don't know. It's just made such a difference in my life to be here with Sandy. We wake up every morning giving each other a laugh, and that starts off the day. And we're there for each other. I think the experiences that were so different within the marriages have nothing to do with the feelings and the emotions that you're feeling. Even though I was the one who left Mickey, I still have a lot of the same feelings that Sandy has. Those things don't go away. And when you're there for each other, you're there for each other. No matter what the problem is, what time of day, what time of night it comes up, you're there for each other. Sherry Spillane är faktiskt den enda av kvinnorna i Ladies som inte har blivit övergiven. För det var nämligen hon som lämnade sin man, deckarförfattaren Mickey Spillane. I'm much better off now than I ever was the whole time I was married to him. So you're happy with him? I'm much happier. It took me 20 years to leave him, but I'm really happier that I did. It was 20 years of constant abuse, and I had to get away from it. And why did you stand it for 20 years? Well, I'm still trying to figure out why I stayed for 20 years. How do you like the role of the women in Mickey's books, Sherry? He's a male supremacist writer, isn't he? I agree with him. I'm in 100%. I don't care for women's lib at all. I think they're a sad lot of women. I want a man to look at me as a sex object. I want a man to give me things. I don't want to have to support myself. If I do it, it's because I enjoy doing it, not because I have to do it. And I feel that the women who are involved in the women's lib are a very unhappy lot of women, and they're not real women. Otherwise, they wouldn't have to resort to that. That, you know, I like this one. I like being a sex object. That's right. It's terrific. That's what I want. I want a woman who can be my sex object. Look at her. She can't go by without getting pinched or patted or kissed or whistle that. Love a strong, virile, violent man. I guess I enjoy violence.
sex. All kinds of terrific things. As I said, I had the 20 years of abuse of an alcoholic, constantly drunk out of his mind, telling me, you're just a woman. I'm a man. I'm famous. You're nobody without me. I had to get all that out of my mind. I had to believe that none of that was true. And at that point, you get the man out of your mind. Gillade du? Ja, jag med. De är väldigt bra. Jättefint. Välkommen, Mariana Borg. Tack. Utan jämförelser i övrigt, du såg de här kvinnorna i Ladies som hade varit gifta med Hollywoodstjärnor. Mm. Du var också gift med en stjärna. Ja. Känner du att det finns någonting som du hade gemensamt med dem? Nej, inte på samma sätt. Kanske därför jag är lite yngre. Hoppas att jag kommer inte att bli som dem senare. Men det förstår jag, det kan vara jättesvårt för någon som levde 30 år, 25 år tillsammans och sen det blir ingenting. Mm. Det är därför man säger att det är bra att ha barn. Ja, fick du in det där direkt. Jag hade tänkt att vi skulle spara lite på det. Men Lynn Landon, hon sa ju att hon såg upp till Michael som en gud. Känner du inte igen det? Nej, jag inte som en gud, men kanske därför hon är ganska ledsen, hon säger så nu. Mm. Men när man lever tillsammans med någon, man tittar inte du tittar inte på ditt man som en gud, det är ditt man. Ja, men det var i alla fall Björn som stod väldigt mycket i centrum. Ja, det är sant, det är sant. Mm. Det är tänkte sant. Du på dig själv? Jag tänkte inte så mycket på mig själv, men det blev bara så. Mm. Tycker du att du har lärde dig någonting? Jag har lärt mig ganska mycket. Jag har lärt mig att tänka mera ofta på mig själv. Mm. Ofta på mig själv. Och ändå så kan man inte tycka att du har lärt så mycket, för du har ju gått och gift med en stjärna igen.
en tvåfaldig världsmästare i race, vad heter det, car racing? Ja, car racing. Jean-Louis Schlesser. Jean-Louis Schlesser. Vi är inte gifta ännu, men kanske det kommer. Men ni lever ihop? Ja, vi lever ihop. Men när jag träffade han i Dakar i 86, han var inte världsmästare som han är nu, så det bara hände i mitt liv, sådana saker. Vad kan det bero på? Du kanske har ett gott inflytande. Ja, kanske det är mitt liv så. För det gick ju inte så bra för Björn när han skilde sig från dig. Sen har det varit väldigt mycket trassel. Varenda vecka läser man nästan om nya trassel. Vad tror du det beror på? Jag tror att, jag vet inte, det är ganska svårt att säga, men han skulle först kanske han skulle inte sluta spela tennis så tidigt, och sen det var svårt för han vill komma till Sverige, jag vet det, han ville komma och bo i Sverige, men pressen då de var för hårda för med han, tror jag, tycker jag. Så du tycker att han skulle bo kvar i Monaco? Då hade det varit bättre? Kanske. Och han, ja. Men menar du att det är den svenska pressen som har förstört det för honom? Har han ingen del i det själv alls? Ja, det har lite grann, men du vet, vi gör alltid fel någonstans. Vi kan inte vara perfekta. Och han var så bra i tennis, och han var världsmästare i tennis, och det finns inte bättre än han. Och man måste titta på, inte på felet, men på saker som är bra. Som är bra. Mm. Har du någon kontakt med Björn idag? Nej, inte. Om vi ser varandra, det är kanske varje ett år vi hälsar på. Mm. Men vi är vänner, ganska fin kontakt. Har du något gott råd att ge honom? Ursäkta mig. Kan du ge honom något gott råd? Till Björn? Mm. Han kommer att bli bättre om några år. Det är jag säker på. Det tror jag han blir glad att höra. Det här, om man jämför livet i Los Angeles med det i Monaco, så påminner det lite med varandra. För att det är väldigt mycket att man ska vara ung och rik och vacker och berömd och sådär. Mm-hmm. Lever du i sånt liv? Nej, men jag hade försökt att leva sånt. Därför jag levde i Monaco för många år. Och sen, nej, men det blev inte mitt liv. Mitt liv är mycket enklare. Hur då till exempel? Liksom gå upp i bergen och grilla korv. Ja. Ibland. Och nu för tiden så har du med dig lilla Antoni när du gör det, som är precis ett halvår igår. Ja. Ja. Jag kommer ihåg att det stod i de svenska tidningarna att du kunde inte få barn och du hade cancer och allt möjligt. Det står med pressen igen. Mm. Därför det är inte Björn som hade sagt att jag kan inte få barn. Det är inte sant, men det skrev de att Björn hade skyld. Mm. Därför jag kan inte få barn, och det var inte sant. Nej, jag märker det. Han är jättegullig. Ja, han är det. Och du har bara ringt 6 gånger hem idag, hörde jag. Bara 6 gånger. Ja. Du kommer hit imorse och ska åka hem imorgon, Betty. Vi har ju talat en del om att det är så mycket gubbar som är inne i Sverige idag. På Svensktoppen, den här svenska poplistan för svenska melodier, så är det till exempel bara gubbar. Jag tror att det är en som är under 35 år. Och i Norrland, vem är det som är hetast där? Är det Pappa Di eller någon annan sån här ung gud? Nej, det är det inte. Det är inte Leila Kay heller. Det är faktiskt bröderna Landby. Vi befinner oss i Håkmark i Västerbotten. I huset bakom mig bor de legendariska bröderna Sixten och Kurt Landby. De är världsberömda i hela Umeå-trakten. Långhåriga. Lite bohemiska och skriver dikter. Allt jag kan minnas är Killa mig på Kilimanjaro. Ja, de är speciella. Det finns ingen liknande, vad jag vet. Förut var de ju kraftkarlar och nu är de kraftpoeter. Ja, de är lite kult här i Umeå. När hon dansar du på Lina. Ja, det går många historier om bröderna Landby. De flesta berättar om hur starka de är och hur de brukade resa runt på marknader i Sverige och rätta ut hästskor med bara händerna. Storebror Sixten var kraftkarl och Kurt hans manager, som de kallar det. Nu för tiden har de lagt hästskorna på hyllan och sitter mest i den lilla stugan i Norrlandsskogen.
Där filosoferar de och skriver poesi. Sixten har nämligen skapat en alldeles egen genre, kraftpoesi. Jag är en sexualatlet och kvinnan är min enda knark. Jag är könsnjutarnas bästa kock. Jag känner mig som en trevlig bock. Ty kvinnan är min enda tröst. Sommar, vinter, vår och höst. Kurt, vad tycker du om de här dikterna? Det är ju fruktansvärt mycket överdrivet i den där dikten. Det tyckte jag personligen. Men de är ju helt bra formulerade. Men folk i allmänheten obildade i klassen, tycker inte det. För de förstår inte det. Och så går de rakt fram bara. Det är ungefär som de ligger i samma ställning och kallar det för erotik. Gör en massa barn gjorde de förr, men det har de slutat med som väl är. Och Nietzsche, vi läser mycket Nietzsche, den berömde tyske filosofen, han sa ju så här: detta är den obildade, förtappade klassen som gör barn utan njutning och vet inget innehåll om erotik. Det var en frän herre, men han var rättvis. Och fräna är också bröderna Lambi fortfarande. Prövar man krafterna mot Sixten så märker man att det finns mycket krut i gubben. Och Kurt drar fortfarande en låt på gitarren då och då. Men är det någonting de inte vill slösa tid på så är det städning. Det sägs att de inte har städat stugan sedan de flyttade in 1945. Kommunen har också erbjudit hjälp, men Sixten tycker att sånt här är trams. Det finns halvimbecilla kvinnor och män. Många fler än vetenskapen från början trodde. Men de bor fint. Det enda intresse de har, det är att städa. Det är som det städbar ni bara. Då är det bra, då tror de att de är människor. De är inte alls några människor. Sixtens mest berömda dikt heter Killa mig på Kilimanjaro. Den har till och med blivit tonsatt. Jag såg dikten i en tidning och det var ju som gjort för att göra en rhythm and blues-låt på. Så vi tonsatte den och började spela den ute. Folk älskar den. Och nu har vi släppt den på singel också och kommer i december. Jaha, ska jag läsa en dikt emellan? Ja, dra en du. Pungen är ju full av saft. Långt och stadigt är mitt skaft. Med spetsen kan man skära glas och sätta flickor i extas. Det är min dikt också. Det är en verklig duktig erotiker som ska vara så det som har lite humor och allt möjligt. Jag tänkte fråga det här med erotiken. Den blir mest skrivet nu för tiden och inte så mycket gjort. Är det så? Jag har aldrig utövat erotiken om mycket. Inte när jag var 20 år heller. Inte mer än nu. Men det hände då och det händer nu. Men så det är lagom och med stor urskiljning från min sida. Man får fordringar när man har blivit faktiskt filosof och kulturist med mer. Ja, nog har bröderna Lambu valt sitt eget sätt att leva. Men kallar man dem för original, då tycker Sixten att man har gått lite väl långt. Kan hända, för jag har tänkt det någon gång, att svenskarna tycker att vi är mera ovanliga än vad vi är. Så det är en sak som är omöjlig att korrekt svara på. De tycker att vi är mera ovanliga än vad i verkligheten är. Det är ett bra svar. Ja, ibland så brukar man ju säga att verkligheten överträffar dikten. När det gäller bröderna Lambi, då tycker jag faktiskt att de överträffar både verkligheten och dikten. Det har ju varit en del gubbar i det här programmet, men vi får ju inte glömma bort vår fina ungdom. Nu blåser vi ut ljuset, stolta stad. För natten har blivit sen och stan en annan stad. Nu ringer jag en taxi och säger kör oss hem. Mitt hem det är där borta, du ser det snart min vän.
Ja, mitt hem i tornet där, som jag byggt av elfenben, med hela havet nedanför som spelar eldens sken. För eldar jag med drivet och med hopp och med evigt liv. För eldar jag för dig och ibland som ensam tids fördriv. Som ensam tids fördriv. Stoltast då, för nyss gick Fredman med nattens drottning, och nu går också jag. För natten fylls av oro, stadens hjärta har fått kramp, och framför faggens krog står Movits kvar under nattutrön i Ånjes ram. Men om du reser dig på tå, min vän, ser du himlen rådnas bort i höst. Om du öppnar tornets fönster så kan du höra hans röst. Så nu släpper vi in vinden i, du och jag. Och nu blåser vi ett ljus, stolta stad. Blåser vi ut ljusen, stolta stad. Ja, då är det bara att släcka ner och gå hem då. Hej då.